Here we are. Här. Abu Boyka. Ja. Vi är så med 5 minuter till gården. Det står bak till Drake. Det på oss där, Axo. Fick skottan i vett för jag tror. Jag vet inte. Vad gör man? Vilket mål gick som inte på oss i konstigt. Jag vet inte. Hello.